Tack, herr talman, kommissionär Dalli. Abortpolitik är inte en del av EU-fördragen, men det är en känslig fråga och något som ständigt debatteras här i EU-parlamentet. De här omröstningarna har gjorts till tillfällen för EU-federalister att mot fördragen försöka tillskansa sig mer inflytande och att anklaga partier som värnar demokratiskt självbestämmande för att vara emot själva rätten till abort, vilket sällan är fallet. Det är nämligen fullt möjligt att både värna den nationella abortlagstiftningen och att erkänna andra länders folks demokratiska beslut. Som sverigedemokrat värnar jag både svensk abortlagstiftning och svenskas rätt att själv få bestämma över abortpolitiken. Och vad skulle hända den dag abortpolitiken flyttas upp till EU-nivå och Bryssel ska bestämma och det ska harmonieras? Jo, vår liberala politik skulle vara ett minne blott. Ha det i åtanke. Tack så mycket.